på den. All right, gott folk. Välkomna hit. Vi befinner oss utanför, vad blir det? Kötthallen Sårunda, fiskhallen Sårunda, grönsakshallen Sårunda. Grönsakshallen, där ska vi... Vi främstar som är längst ner där, som vi är intresserade av. Exakt, längst ner är vi intresserade av. Jag står här med Joppe och idag ska vi göra... Nej, jag menar, jag är så jävla taggad på den här videon. Fast både rädd också. Vi har blivit inbjudna till Kötthallen Sårunda. Det här är liksom, jag tror det är Sveriges främsta köttleverantör till alltså alla svenska restauranger. Och de levererar ju mat till kungafamiljen och grejer, tror jag också. Så det är ett schysst ställe. Så kungafamiljen och Sampo och Joppe nu då? Ja, exakt. Det är den nivån alltså. Här inne har de kött. Och jag tror ni har fattat vad vi ska göra idag. Vi, har, alltså, vi ska käka såna sjuka grejer idag. Det är allt från wagyu till högrev och det är pungkulor. Allt, men ja, ni fattar. Det ska bli så jävla spännande. Alltså, det är barn. Och det är så här, har du käkat pungkulor någon gång? Aldrig. Nej. Säger man pungkula eller ska man säga? Det får man säga. Ja, vi säger pungkula. Solen skiner, det är den varmaste dagen hittills på året. Och vi ska grilla och vi ska käka gott. Och jag är egentligen på en diet, men idag är min liksom day off att käka gott. Så du vet, jag kan inte bli mer taggad. Det är som julafton. Och vi har precis börjat och endorfinivåerna, alltså med här uppe. Ja, alltså det är så jävla perfekt dag alltså. Så glöm fan inte att tumma upp den här skiten och subscribe om ni är nya och så vidare. Så nu glider vi in till kötthallen och plockar på oss lite roligt helt enkelt. Det tycker jag. Välkomna hit. Jag vet inte allt vi har. Det här, vi skulle plocka upp lite allt möjligt kul liksom. Så, lite hängmörad mjölkko. Okej, och så hängmörad mjölkko. Ja, mjölkko som har hängt sedan februari tror jag. Okej. För de är nog jävligt nice. God smak. Ja, bra. Mycket fett där. Det var bra. Vi har lite secreto från Spanien som kallas typ KB från grisen. Så typ det bästa grisköttet man kan få på. Okej. Okay. En liten KB-skiva. Okay. Lika som vi hittat till dig. Ja. Så ni får smaka. Den här får vi fighta som. Ja, verkligen. Ja. Men vad är det för liksom KB? Eller, så det... Det är inte egentligen extra KB, men det är Wagyu från Gunma. Så okay. Det är Gunma provinsen. All right. Så, men det är bra grejer liksom. Ja, det är högsta fettklassen är det också. Så. Samma grade som KB. Nice. Ja, vi gillar fett alltså. Ja, sen tar de lite roliga grejer nu. Oj. Lite... Ska se, jag tror att det är lammtesticklar. Ja. Och vänta, vad stora de är! Vafan, jag tror de skulle vara... Vafan, jag tror de skulle vara liksom så här, alltså en människas liksom. Ja. Men jag en snabb fråga, hur tillagar man dem där? Jag har ingen aning. Nej, vi googlar. Ja, det där får ni nog googla. Upp på grillen. En kalltunga, tänkte jag om ni vill... Just det är en tunga. Det är en tunga. Ja, det är en tunga. Vad stor den är? Ja. Eller? Åh, vad obehaglig den var sen. Sen min favorit. Oh my god. Kalvhjärna. Nej men alltså det där vad är det där? Kalvhjärna. Alltså vi kommer ju bli cancer efter den här videon. Ingen kommer kolla på oss längre. Men alltså vad klassas det här som? Är det typ en typ av delikatess eller hur säger man? Alltså på såna här grejer. Inte så mycket i Sverige men typ Italien och sånt tror jag att det är. Då är det liksom ganska normalt att käka liksom. Ja, visst. Till cyklar vet du fan. Kanske mer åt alltså, någonstans är det en delikatess. Någonstans där. Ja men liksom alltså en hjärna liksom. Tunga äter ju vi rätt mycket i Sverige typ runt jul och sånt. Jaha. Ja. Men jag tänker ju liksom upp på grillen på det mesta borde ju vara ganska safe eller? Ja men alltså typ så här hjärna och då ska man så här, få till en stekyta med den eller vad är det? Vad är tanken? Det där är nog riktiga. Jag vet att de där är liksom, alltså man får ju inte mycket som helst liksom. Jäklar. Alltså vad kostar hela den här? Kanske 6-7 tusen. Ja, det är okej. Okay. Ja. Alltså, men, alltså är det då, om man skulle köpa in det där typ på en restaurang typ, då lär det ju vara... Då är det, jag tror vissa tar typ 10 tusen spänn kilo. Ja, ja det kan jag tänka mig det. Ja, och då så får man 100 gram liksom för 1000 spänn. Ja. Men det är grejen, för du vet, vi käkade ju en wagyu-bit som var från er för typ ett år sedan, ganska exakt. Och då var den var på 1 kilo, tror jag. Och då käkade jag typ 300 gram av den. Och jag mådde så jävla illa. Ja, jag vet. Eller man ska inte käka mer än typ så här 200 gram max. Typ. Alltså beställer man det på restaurang, jag tror att det max får 100 gram alltså. Ja. Ja, det är det. Det där får vi inte göra om. Det är bra att vi har en liten bit. Jag tappar kontrollen. Alltså om jag får smaka en bit av det här, då vill jag ha 400 gram. Och så får man ta priset sen. Okej, okay. Ja, men det där behöver vi inte ha. Om man tar vanlig biff då som hittar i affärerna typ, eller i de fina affärerna.
Ja, den där... Kontra japanbiffen, då ser de ju ut så här ungefär. Den där såg ju inte dåligt heller. Nej. Nej, det är det alltså. De här är skitfina från Skottland. Hängmörd 2 veckor också. På. Åh, jäklar. Ja. Men det, ja, den kanske inte är riktigt rätt att jämföra med då. Nej, kanske. Men det är typ... Så där ser alla våra detaljer ut, ja, med hela. Ja, så okay. Vi har inte så mycket. Ja, ni har inte liksom, ni kanske inte har dåliga grejer liksom. Man ser så. Nej, alltså knappt ska jag nog säga. Ja, det är ni som levererar kött till BAP och gör deras köttblandningar, ja, väldigt. Ja, och ni gör det till många andra restauranger också. Jag läste att ni är typ, ja, det är största liksom. Vi har skitmånga hamburgerrestauranger faktiskt, men jag tror volymmässigt är det BAP den största. Ja, det är så. Ja, och de kör ju bara svenskt kött också. Ja, okej. Okay. Jävligt nice. All right. Ja, men va? De har bra kött där. Runt 700 kilo i veckan. Okej. Okay. Drömmer de av med, så... Oh, jäklar! Jävla volymer alltså. 700 kilo, vad ska du klämma på? Ja. Nej, jag går bara och utforskar lite här. Vi ser redan om tomteverkstan, så att ni måste ta vara på det här och kolla allting. Vi kan ta ett bara om ni vill se hängkylen med också. Ja, men det kan vi göra här då. Att då låter den här ligga i några timmar eller... Kanske 48 timmar, leben, rökt, the barbecue, faller isär. Vad vackert, kolla. Skär ut en sån där, tomahawk liksom. Kom ut och kolla då, här mår de bra. Oh. Jäklar, hur länge ligger de? Ja, det är lite olika. Ja, lite olika, men minst 3 veckor innan vi ser vad som hänger. Okej. Ja. Och sen vissa kunder vill ha dem upp till 1,5 år. Ja, klart. Ja. Men vad är det för temperatur i där inne då? Jag tror att det är 4+. Ja. Ja. Och sen ska det vara en liksom perfekt luftfuktighet för att det inte ska mögla och så. Hur jobbar ni med säkerhet här? Jag tänker alltså, vill folk råna eller sno det här? Nej, vi har klart oss ganska bra i alla fall, tror jag. Ja, jävlar. Ja. Ja. Du har jobbat här, för då hade ju... Vi hade glidit ner en annan KB-biff i fickan. Nej, men då helt ärligt, att jag har typ smash and grab på KB-biff istället typ en Gucci-butik. Ja. Eller? Ja, men den är bra. Alltså, sen... Men vi får en låda med KB, det väger kanske 12-13 kilo. Det är ju närmare 50 000 spänn liksom. Ja, det är ja, exakt. Ja, det är det jag menar. Här har vi jävligt processad talg från pensionerade mjölkkor. Jag tror att jag fick en sån här förra. Nej, kanske inte var. Nej, det var någon annan. Men det var en sån här påse med ett snöre på magen. Så ner från mjölkkopensionatet i Småland. Men det är talg? Ja, talg. Ja. Om ni ska ha på stekbordet. Ja, men exakt. Det kan vara bra att ha. Extra kicken liksom. Ja, och då jävlar, då marineras det. Ja. Inte ni behöver en på vaggen? Nej, absolut inte. Ja. Absolut inte alltså. Sist gjorde du, då hade vi 0,5 liter fett i stekbordet. Ja, och det fettet bara ramlade ut på altaner. Det blev fältfläckar och så här. Men okej. Okay. Så det där, och sen hade vi någon... Någonting. Eller det var svårt att hitta. Alltså som man hittar i affären, eller? Alltså typ. Alltså jag vill bara någonting att jämföra med typ vagyn liksom. Ja, det är väl typ det här då. Det här är den billigaste vi har. Ja. Biffen. Om ni vill ha några skivor då. Lägga side by side. Ja, det hade varit skitnice. Ja, jag ber dem kutta upp lite. Ja, men nice. Fixar vi det. Nice. Okej. Okay. Lite biff nice. Också. Grymt. Ja, men då kör vi på det. Då har vi typ det vi behöver alltså. Ja. Okej. Okay. Då har vi lådan här då. Alltså jag trodde ju dock att vi skulle få typ... Vet du, vi har inget hjärta va? Nej, det har vi inte. Nej, vi har hjärna och tunga. Ja, och pungkula. Alltså pungkula. Helt ärligt, det räcker med det. Alltså det är så sjukt. Alltså såhär, jag vill inte ens äta det egentligen. Alltså förstå mig rätt, men jag gör det här ur ett syfte. Jag vill veta vad det smakar. Jag har hört om folk som har käkat sånt här. Och de säger det, du måste testa det, det är intressant liksom. Så vi gör det här ur experimentet. Ja, det känns ju som att det finns en anledning till varför man inte brukar äta det. Ja. Men vi ska lite ta reda på varför folk inte äter det till vardags. Tänk så är det svingott. För det kan ju också vara så att folk blir avskräckta av lammpungkula. Det kanske är skitgott. Så det är lite det vi vill ta reda på. Ja. Vad ser du mest fram emot? Jag ser mest fram emot... men det är nog KB-biffen tror jag. Men okej. Okay. Vad ska bli mest spännande? Okej, okay, mest spännande. Jag måste ändå säga pungkulorna. Och okay, jag har ju lite surprise för er också när vi kommer hem. Vi kommer inte bara grilla pungkulorna utan vi kommer göra något mer med dem också. Just det. Det får ni se när vi kommer hem. Men alltså helt ärligt, tungan är också intresserad av. Men jag är mest rädd för hjärnan. Ja. Det måste ändå du också vara. Tunga kan då, jag kan fantisera med hur den har för konsistens på något sätt. Ja. Men hjärnan och pungkulan, den är läskig. Ja, nej, men jag håller helt med. Nej, men vi rullar hem och drar igång grillen för fan. Ja. Jag letar efter kol och tändvätska. Vi måste ju få den där gladen, den sjuka gladen. Här hittar jag ju kol. Så
Fan. Det är kul. Ska jag jobba och försöka öppna upp den här säcken? Vi kan ju aldrig det. Fy fan vad varmt det är. Jag säger det ännu en gång alltså. Kol. Här har vi tegul. Tändvätska. Här, blir den här bra eller? Alltså kolla här uppe. Här har vi kol. Så. Ser du flera säckar där? En, två, tre, fyra, sex kolsäckar tror jag. Jävlar. Det här blir nyjävel. Ja. Du, jag såg att Matgeek la upp en TikTok om hur man öppnar de här. Och det har aldrig sett lättare ut. Och jag vill bara säga tack till alla som taggade mig i den videon, för jag såg den. Han gjorde någonting här. Det kommer inte ihåg. Jag kanske vet. Jag kanske surprise vi, vi testar. Vi testar. Bra. Vi har byggt upp en liten setup där ute. Det är nice som fan. Och by the way, allt kött ligger här inne nu och väntar så det kyler ner sig lite. By the way, min Nocco-kyl är jättetom. Så Nocco, om ni ser det här, jag kommer komma förbi ett kontor någon dag och hämta lite burkar. Hoppas det är okej. Okay. Nu går vi ut. Den här är även vad jag hämtat tidigare idag. Så det här är då en helt ny fritös. För min andra har ju då gått sönder som jag hade förra året helt enkelt. Så ja, det här handsprit kan vara bra att ha också. Vi ska ju hålla på med hjärnor och grejer nu. Så man vill inte bli sjuk nu liksom. Vad tycker du om den här setupen går på? Alltså frågar du mig så känns det här liksom nästan lite för proffsigt för vår del. Vi är liksom bambustora, men jag tog lite handsprit också om du behöver det. Bra, schysst. Ja, det är inget problem. Ja, det kan vara hygienen går först. Se de här brillorna jag har där. Jag fick ett paket hemskickat idag. Och så bara ett paket. Det var bara de här glasögonen i, inget annat. Jag vet inte vem som har skickat med de här. Men tack till dig som skickade de här, för jag har inte beställt de här glajerna. Nu ska jag visa vad jag går på här. Ska vi se här vad han gjorde då. Det är två ändar här som du ser här. Ja, jag försökte det. Ja, och du fastnade där. Jag undrar om det är så att du börjar från fel håll. Just det. Ja, kan, men, det vara så? Kan det vara så kanske? Alltså vet du vad? Alltså jag har lärt mig att... Ja, alltså är du hård hänt så funkar det mest där i livet. Ja. Så om jag bara... Är det så eller ska man dra i mitten? Jag brukar ju köra den här. Alltså jag kör ju den här till slut. Ah, nej, okej. Men vi testar här och så kör vi. Frågan är om jag ska försöka typ dra någon sån där variant eller ska jag köra på sniskan? Sniskan blir svår, men kör. På andra sidan. Alltså fan alltså, vad vi... Alltså det här, om man bara får upp den här knuten lite. Om man inte går på bara raw power. Nej, nej, okej. Okay. Och nu börjar du... Oj, nej Joppe, vad gör du? Oh my god! Ja. Vad nice! Nice! What the fuck! Det är det sjukaste jag sett. Ja, jag vet. Teknik. Men fan, är Matgeek? Ja, verkligen. Jag har ingen aning. Jävlar! Lite finess bara. Såg ni det? Kan hon bara klippa det typ? Vi kommer köra kolgrill idag, för min gasolgrill har råttorna tagit över. Så öser vi på lite här. Det där väl är funkade. Ja. Lite mer då. Det blir bra. Så. Jag tänker att han får stå här bak och lite produktplacering. Inte reklam by the way, men jag får stå där. Nu är det roliga. Alltså, nu händer det för riktigt. Är det my time to shine? Det är din tid att skina. Fast den här funkar inte. Gör det, jag testade den innan. Nu vet jag att det skiner rejält här. Ja, här har vi den kemiska kemetilen. Jag har fått upp den här. Ja, det har jag. Tegul. Så jävla fin. Så marinerar vi grillen ordentligt här va. Gäller ju att gå runt hela grillen så att varje liten kolbit får sin del av tändvätskan då. Så kör du flera varv, så marinerar du och sånt där kanske. Så är det bara fram med tändan egentligen. Det här med att låta det gå in i kolen, man fick lära sig när man var mindre. Nah, det fan är mest jag övertygad om det. Vad fan, håller du tändan eller? Vill du? Ja, fan, det här är ju din grej. Kör. Ja. Men vill att jag på något sätt är redo och fortsätter glaza. Och fy fan vad fin bädd. Ja, det är fin shine här alltså. Ja. Ja, men jag är redo. Ja. Tar sig. Det är klart det gör. Ja, tar sig. Ja. Så ja. Lite till. Lite till, men kör du. Okej, här är det tar sig. Fan! Då är vi igång! Vilken jävla bädd! Ja, men det här blir bra. Det här blir jävligt bra. Fin lampa där. Ja. Fin lampa där. Lightning. Jag tänker, vi låter den här göra sin grej. Okej, kom hit. Ge mig den här. Nu ska du få se på grej. Kom hit, gott folk. Jag fyller år den 17 mars.
Och då drog jag förbi min favoritrestaurang Bapp på Linnégatan. Och de hade en liten gåva. Inte från Escobar-familjen utan från Bapp-familjen. Och det är då den här rackan. Och det här är, det är en kniv. Ja. En japansk. Det här är liksom, det här är fina grejer. Och jag har aldrig använt den här. Och lite varför vi gör den här videon är för att vi vill använda den här kniven. Men vi sa det liksom att vi kan inte använda den här kniven till en högrev eller vad fan. Alltså, blandfärs liksom. Ja, nej, exakt. Eller något så här sketet liksom. Så vi behöver fina grejer. Jag vet inte om punkkula är fina grejer. Jo, men det är delikatess. Ja, det är delikatess. Någonstans i världen är det. Så idag ska vi använda kniven första gången. Så kolla på det här. Ja, du, det är bara öppna upp. Du får kolla. Får jag unboxa? Ja, du får unboxa. Ja, den är vacker alltså. Den är vacker. Ligger fint i handen. Ja. Bra vikt. Ser du, det är lite så här marmorering här också. Damaskusstål. 34 lager. Dubbelbankat. Två balks reglage ser ut som. Just det. Så den där, alltså den jävligt här. Fin. Den här är vass. Och då menar jag alltså riktigt jävla vass alltså. Kan det vara så att den här är smidd i Santoku-regionen? Vad är det för något? Japan. Ja, men den är från Japan. Ja, just det. Det är den. Jävligt fina grejer. Jävligt fina grejer. Den ska bli skitbra av den där. Ja, men det blir kul. Ni kanske undrar vad jag har fritösen till. Och det kommer du få se. Vi tänkte ju testa att fritera lite grejer idag också. Så vad vet jag, vi kanske grillar lite punkkula. Och sen när det är grillat så friterar vi den. Och testar hur det är att käka en vanlig punkkula. Alltså stek eller grillad. Och sen en friterad punkkula. För man har ju hört att liksom fritering ska vara, allt ska vara gott att fritera liksom. Så det ska vi ta reda på idag. Det var ju lite snack där innan om punkkulan. Om de har rensat liksom hela köret så att säga. Så att det inte ligger några jox kvar i den. Som man rör det så att säga. Ja, exakt. Ja. Och det var också, kom också upp en diskussion om man kör punkkulan medium rare. För att jag hade ju kört lamm lite rosa sådär. Men det här är ju lammpunkkula och det vill man inte käka rå. Nej. Så att det blir också spännande att se. Vågar vi köra Japan till henne? Bra, bra. Fan vad lyxigt att använda en Japan till... Boxen Tefal fritens. Ja, verkligen alltså. Det här har ju inte vitannat alls. Den här är ju säkert i 18 miljoner bitar. Nej, jag tror inte den är det. Den här, jag hoppas att den är ganska enkel. Ja, du ser ju, den är typ klar. Okej, bra. Nice. Annars ska vi visa våran köttkvarn. Ja, nej. Den här köttkvarnen. Två timmar att bygga ihop. Den var inte färdigmonterad någonstans. Alltså, jag ska vara helt ärlig. Alltså, jag är lite rädd alltså. Jag är lite nervös för det. Nej. Det här kommer bli skitbra. Jag satt och snackade igår med polarna. Jag bara, fan. Jon, alltså, då är det punkkula som gäller. Liksom. Det är... Du har ju varit lite hemlighetsfull med mig också. Du har inte riktigt sagt exakt vad alltså, det ska gå ut på. Nej, fast grejen är, nu vet du typ allting. Alltså, så här, vad sa jag till dig att vi skulle käka? Att det skulle vara gott och en del läskiga saker. Och de läskiga grejerna som du visste var väl typ punkkula. Visste du att vi skulle käka tunga till exempel? Alltså, jag vet inte ens om jag visste punkkula förrän idag. Ja, det är så? Jag tror det. Ja, ah, okej. Okay. Vi skulle ju haft hjärta också. Och när vi ser en video när vi käkar hjärta och lite andra roliga... Vet du vad, ni kan kommentera grejer vi borde testa och käka. Så kanske vi gör det. Slipper ni testa. Kan vara krokodil, kängu, koala, schimpans. Är de ju utrotningshotade, va? Ja, de är nog utrotningshotade. Ja, inte schimpans. Jag tror, alltså vet, krokodil. Alltså, jag tror fan det kan vara bland det dyraste du kan käka, tror jag. Jag har käkat krokodil faktiskt. Nej. Jo. Är det den som luktar? Jag känner också. Luktar lite kemiskt. Lite kemetin. Det luktar jävligt kemetin där alltså. Man kan inte tro det, men det här är en väldigt veganvänlig film ni gör. Och jag resonerar på sättet att vi använder ju hela djuret här. Så istället för att bara använda de vanliga styckdetaljerna, oxfilé, entrecô och liknande, som ökar efterfrågan på köttet, så använder vi hela djuret. Så att allt kommer till användning här. Genom att köra punkkula, tunga och hjärna, så är vi väldigt... väldigt veganska just den här filmen. Ja, jag hoppas att veganerna har stannat kvar hittills. Det kanske de inte har. Ja, vi är sjukt miljövänliga idag. Ja. Vi står ju till och med ute på gräsmattan här som är grön. Så det här är ingen video att liksom, det är inte meningen att skrämma bort alla veganer. Ni är jättevälkomna att prenumerera och kolla och tycka om det här liksom. Så jag hoppas att det här är någonting för alla. Hur ser den här ut då? Det tar sig, eller? Jo, men det vill jag ändå påstå. Ska vi låta den ligga så här eller? Nu måste vi organisera lite här. Så ja. Det här är det vi har att jobba med. Vi har, de här kan vi ställa åt sidan, behöver vi inte ha. Det här lägger vi åt sidan, så vi vet vad vi ska. Ta fram nu och chatta, bara kutta upp lite. Alltså, är det dags eller? Ja, tänkte det är typ dags. Där är vi på G, börjar bli glada lite. Mm. Vi kuttar upp lite. Ja, men jag går och hämtar då. Kolla på det här. Tedor, kom hit. Tedor här då, min bror. Han tycker att det vi gör är jävligt efterblivet och konstigt. Och han har aldrig sett, eller du vet inte vad vi har i va?
Eller du vet, på ett ungefär. Du vet på ett ungefär. Okej, men här har vi en KB-biff. En vanlig. En vanlig är det inte. Den här är dyr så in i helvete. På 145 gram. Vanligt jämfört med andra liksom. Ja, här har vi pungkulor. Nej men fy fan. Ja. Från vilken... Och här... Är det lamm? Jag vet inte. Och här har vi en kalv. Jo, här, är en, här är en kalvtunga. Tycker du om den då? En kalv? Ja, en kalvtunga. Den är hur lång som helst. Ja, jag vet. Den var jävligt stor faktiskt. Men kolla på här då. Nu jävlar Teder, är du redo? Jag är redo. Alltså är det så där blodet i den? Är du redo? Är du redo? Åh fy fan! Alltså det här... Tänk att en sån här grej får den att tänka. Alltså ja. Mina saker. Det är helt sjukt. Ja, jag vet. Det är nu, kolla här. Skulle man kanske tro att det är jag som har pillat på den här. Nej men nej, vad sjukt. Ja, jag vet. Det här är sjukt som fan. Endast i undantagsfall hittar man recept på hjärna i nutida svenska kokböcker eller på internet. Och i så fall är det stuvad kalvhjärna. Man får istället gå till gammal litteratur före andra världskriget eller till utländska källor. Så det finns typ inga nutida recept på kalvhjärna. Alltså det är liksom, det händer inte. Så vi vet inte hur vi ska tillaga hjärnan. Ska man koka den, ska man steka den? Sen ger de lite tips här. Det finns bräserad kalvhjärna, panerad stekt kalvhjärna, friterad kalvhjärna, smördegsinbakad kalvhjärna, gräddstuvad kalvhjärna, kokt kalvhjärna. Så att jag känner ju att vi kör salt och grillen liksom. Ja, nej, men jag hör det. Smärsad kalvhjärna. Fattar jag en burgare, smärsad. Ja, vi tänkte det först, ska vi smärsa hjärnan liksom? Jag en burgare. Men det lät för sjukt. Jag äter ingenting av det där. Gör du inte? Jo, kom igen, du måste ju testa lite pungkula. Alltså tänk så här, det här värsta hitten. Alltså vi har hittat någon så här sjuk grej. Okej, vi smäller på stekbordet här. Det kommer nog bli jävligt varmt. Jag tror fan inte det kommer finnas plats för något annat alltså. Så vi kommer börja med att unboxa pungkulorna. Så vi har ju en jättepungkula här som ni ser. Och jag vet inte riktigt hur vi gör med den. Men jag tänker väl att vi kör här nu alltså. Kör. Nu är vi fan igång. Att jag kör med, alltså nu, jag rör om. Ja, rör. Oh my god, vad är det här för något? Vi har papper. Så här har vi då en väldigt len pungkula. Vad känner? Ja. Oh, shit. Oh god. Alltså, jag försöker att inte tänka på vad det är. De hänger så här. Så här. Bing, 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 bing. Vi kör alla, eller? Ja. Ja, vad gör vi? Det är ingenting att spara på. Men jag tycker att vi experimenterar. Vi experimenterar med en av dem. Och öppnar upp den liksom. Nu kör vi igång här. Inga lallerier. Ska jag testa att kutta upp en här? Ja. Ja. Och sen är planen, vi kuttar upp en och så kör vi resten hela, eller? Ja, de är ganska tjocka. Och jag vet inte riktigt liksom hur så här. Det kommer gå kan snabbt. Kan du daska den lite igen då? Ja, det är bra. Det är bra. Tänk så bara splashas den nu. Fan. Oh my god. Okej. Så här ser då en... Insidan på en lamm till sticken. Ja, det är... Oh my god. Oh my god. Känn på det där. Kände du? Oh my god! Det där var nog det vidrigaste jag har känt på. Fuck! Det där är det vidrigaste jag har känt på. Alltså legit, känner du den där konsistensen? Slå lite. Alltså vi leker med kött här, jag menar riktigt. Ska vi testa och smälla på den först? Ja. Det här får bli en test liksom. För nu har vi taljen här. Här tror jag faktiskt att vi kommer behöva ha lite talg. Jag tror inte det är så bra fetthalt där kanske. Nu är det lite snack här om att testosteronnivån lär ju gå upp som fan när vi käkar det här. Dopaminet och du vet hela skiten. Det var bra för Jimbo sen. Ja, men det tror jag. Så det ska bli intressant att se om man vaknar upp med större biceps imorgon. Här har vi då fett, rent fett liksom, talg. Det är skitnice. Så kör vi en sån här bit ungefär. Kör mer. Tycker du? Ja. Så då. Slänger vi på det här. Och sen så... Nu gör inte vi det här för att det ska bli så gott som möjligt kanske, men egentligen så tror jag att den där är alldeles för varm för det här. Den här är nog bra, väldigt mycket för varm. Ja, alltså såg du när du skar hur liksom förhuden typ blev ner? Ja, exakt. Alltså vad är det för litet hål där i mitten? Alltså nu kör vi här, nu smäller jag på den här. Den här kommer förmodligen bli förkörd nu, men det här är en test liksom. Vilket jävla ljud!
Den fjärtar ju! Vad lägger den för gaser? Jag fick en sån här värmepistol av Tedar. Tack så mycket för den. Det är fyllde också. Är det första gången eller? Det här är första gången jag använder den här. Det ska finnas bättre ljudgränsläge på den. Okej. Men jag tror beskrivningen. Men vet du vad, det hinner vi faktiskt inte hålla på med nu. Så jag kan checka temperaturen med den här rackan. Väldigt simpelt. Ja, men den är fulladdad. Nu kan vi kolla hur varm punkkulan är också. Så vi kan checka här till exempel här nu. Nu har vi 160. Ja, jävlar, det är varmt här. 170 grader någonting. Alltså jag ska inte ljuga. Det ser typ lite gott ut. Ja, det ser fan lite halvt. Alltså det ser ut som en kycklingklubba. En fläskfilé liksom. Ja, vi har cirkus 170 grader på den här just nu. Punkkulan. Ja, punkkulan. Alltså där i, jag undrar hur varmt det är där. Och där har vi 200 plus alltså. 202 grader. Alltså vad tror vi om att fritera den här motherfucken? Ja, det måste jag. Alltså fattar du? Och sen bara måste börja värma upp fritösen. Ja. Vad vill du ha för att äta den här raw? Jag tror inte det, jag tror inte jag hade kunnat gjort det. Hela? Ja. Alltså jag hade inte kunnat göra det. En kanin. Eller en yard. Ja, men alltså en yard kanske liksom. Men frågan är om man hade klarat det ändå liksom. Förstår du? Ja, jag tror inte det. Nej, jag tror det är jävligt svårt. Inte när man kände på konsistensen inuti. Nej, det går inte. Alltså, det var som, jag vet fan. Nej, det är obeskrivlig konsistens. Det är en bläckfisk och en manet. Ja. Men det här börjar ju ta sig alltså. Det gillar jag ändå att se. Ska jag smälla igång den där temperaturgrejen eller? Här har vi då en sån här checkare så vi kollar så att det inte är några dumma bakterier. För vi har bestämt oss att köra well done. Ja, nej men vi kan inte köra medium rare punkt. Vi kan inte liksom. Nej. Okej, nu checkar vi här. Ja, det var väldigt sensuellt. Den är på 73 typ. Nu alltså vi kör. Och som jag gör så här, är det här världens slarvigaste. Åh, oh, det där vet du. Fan vad jag vill göra. Kanske ska ha en. Men här ska vi bara kutta så här. Alltså den ser ju klar. Det ser inte så jävla äckligt ut. Nej, det gör det fan inte. Alltså, och det inte. Jag kommer ändå liksom lukta fan gott alltså. Ge det här en honest review. Ja, nu är vi helt ärliga över att smaka då. Ja. Det här är ju något typ av bitestickel. Ja, okej. Okay. Ska vi skåla då? Ser. Vi kör alltså. Kör. Skål. Aj. Åh. Ja. Alltså det var inte så tokigt. Alltså när man tänker på vad det är medan man tuggar det, då är det ju inte jättenice. Åh, jag fick någon. Du fick någon sena liksom? Jag fick en bitestickel. Du fick inte, ja. Alltså liksom jag fick en sena och hård. Mm. Ska vi brösta i oss hela den här? Ja, jag tar en gnag här alltså. Ja, jag kör hela. Ja, jag kör hela. Mm. Men den där, tuggan var bättre. Mm. Förra var inget bra. Nej. Det här var helt okej. Alltså såhär då. Hade du lurat i någon det här? Mm. Ser du har en gryta. Du grillar på, kör en gryta. De har ingen aning om vad det är. De har ingen aning om vad det är. Ja, det är gott. Så hade då, jag tror folk hade sagt, åh, gott det var. Mm. Men eftersom vi käkade liksom. Vi vet vad det, vi har sett hur det ser ut här. Och vi vet att det är punkkula. Det fuckar upp det lite. Ja, nej men exakt. Det är 100%. Det tror jag. Smakmässigt gott, konsistens inte gott liksom. Det är så här, det faller isär på något sätt liksom. Väldigt mjöligt. Ja, mjöligt, exakt. Mm. Mört var det ju, om man inte får en bitestickel som jag fick. Nu är det dags att testa tunga. Du får äran och ja, kutta upp den här. Det är väldigt intressant med den här för den är väldigt tjock. Och den är typ brun på kanten här och är det bara jag som är lite förvånad över hur stor den faktiskt är? Och konsistensen är lite. Är det inte punkkula? Lite sus. Alltså, fy fan! Känn här. Åh fy fan du, det där var inte nice. Nej, man känner ju, den här är ju. Det känns som en så här fiskskinn typ. Eller vet inte riktigt. Exakt, man känner, det här är en tunga. Okej, som tror att du har gjort det tidigare. Alltså man känner ju en stor skillnad på skinnet och insidan här när jag skar igenom den. Ja. Den har ju alltså, ett skinn som är. Frågan är om man ska käka det här skinnet. Och här ser ju ganska fint ut. Kolla här. Det ser ut som en bra fin. Som en fläskfilé nästan. Eller en oxfilé. Sen det här skinnet är. Ja. Hur tycker du vi ska köra den här i skivor? Grilla hel? Alltså jag har ingen aning. Jag känner ju för att man vill ha så mycket stekigt som möjligt. Och i så fall så ska man ju, borde vi liksom kutta den i. Ja, vi kuttar dem i små bitar. Jag tycker fan det också. Ja,
Du ska på den här jäveln eller? Exakt. Mm. Nu tänker jag. Jag tog bort stekbordet nu och la det där för det höll på att brinna upp. Ska vi testa och bara köra på gallret? Bara se what's poppin' liksom. Absolut. Vi kör en bit då. Tänker att vi här verkligen inte var lika varmt. Nu låg den fel håll men... Gjorde jag? Åh, fy fan vad varmt det. Oj, oj, oj. Nu är jag redan klar. Då har vi stekytan. Ska vi kolla lite temperatur eller? Den här är på 54. Det känns lite risky. Den här är nog klar. Nej, 69, 70 där. Ja, 73 typ. Typ klar. Men inte riktigt. Det här ser jättetort ut och det är tråkigt. Alltså jag kan ju säga så här. Man har inte blivit mer hungrig. Nej. Eller? Har du nej, blivit? Nej, jag blev nästan lite illamående av punkkulorna. Okej, gott folk. Då har det blivit dags för... Kalvtunga. Ja, kalvtunga. Precis. Och nu ska vi kolla vad den går för. Vilken vill man ta då? Jag skiter i att ta bara någon. Okej, konsistensmässigt väldigt hård. Väldigt hård. Torr som fan känns det. Ja, kompakt. Ja, så man bara trycks ihop sig liksom. Ja. Sen ska det ju också tilläggas att vi är inget av det här är kanske tillagat på rätt sätt. Nej, det, alltså såhär, vi har ingen grilla, aning. Liksom. Nej. Vi vaskar på det på grillen helt enkelt. Ja, här står vi med en tunga. Vi skålar på den då. Skålar på den då. Oh my god, det är ljudet. Kände du? Fick du av någonting? Oj. Ska jag slunga på tunga? Jag får kramp i magen. Har du gjort rätt? Det här var inte gott. Punkhjälm var fan bättre alltså. Men vänta, nej men vänta, jag måste byta bit. Men den jävla fluga stick härifrån. Det här ser lite saftigare ut. Oh my god. Bit av den. Svalde du ditt? Ja. Men jag tuggade i en halvtimme. Och det var inte mört för 5 öre. Alltså det här var bara färdlös på alla sätt och vis. Det här var inte nice. Det här var tuggummi. Tuggmotstånd som fan. Ja. Det här får ingen likea mig. Nej, det här är en dislike. Fan Calvin, där är du dåligt. Gott folk, det blir dags att testa nog det mest intressanta i den här videon. Om jag ska vara ärlig. Och det är... Ja, nej, men det är en väldigt intressant grej. Och ni kommer att få se här vad Joppe kommer med. Ja, det här kan man ju... Det behöver man inte ens berätta för att gissa sig till vad det här är. Nej, exakt. Utan det ser vi ju. Åh fy fan. Åh fy fan, Joppe. Oh my god! Alltså det här ser helt sjukt ut. Alltså nej, det här är sjukaste jag har sett, tror jag. Hur är konsistensen på den där? Det här tror man är... Det här är... Jag tror det var blod. Men vad är det för något då? Det här är, det är som gelé. Okej, får jag hålla den här? Kolla slangen. Men det här är någon typ av kontakt. Som de har klippt av. Du känner ju det här. Det här, vi, ja. Det här, vi... det här var väldigt behagligt. Vad säger du? Är det köra filé? Ja. Eller? Hur gör vi med den här nu i frågan? Nu är det ju, nu får vi skärpa oss här. Vi får inte fucka upp här nu. Du kör lite detalj. Ska jag sticka upp några bitar? Kör filéerna då. Rackan. Okej. Nu kör vi Japan här då. Japan mot hjärnan, vem vinner? Oh my god, vad är det här? Det är en filé. Ja men den är helt kritvit, ska det se ut så här? Men vänta, är du säker på att man kan alltså steka det här? Ja. Eller nej, du vet ingenting kanske? Nej, alltså, jag vet ingenting, men varför skulle du inte kunna? Okej, let's go! Ta en till bit jävla här. Undrar om man blir smartare av att käka det här. Fattar du med här? Så här ligger till. Vi vill gärna fritera, men vi råkar köpa för lite rapsolja. Så vi har bara 2 liter här som ni ser. Den når inte upp hela vägen. Som ni ser här, den når inte upp hela vägen här. Det är därför vi tänkte ju alltså, fritera pungkula, tunga, du vet, hela faderullan. Men Theo är schysst nog att åka iväg och köpa lite mer olja åt oss. Så vi kommer kunna fritera lite grejer nu framöver snart här. Friterad hjärna. Vad tror du om det? Med lite mangoraja. Alltså jag undrar om vi inte faller isär. För den där, när man tar på den där, den är så jävla lös. Åh jävlar, kolla här utan. Fattar den i burgessen, då vinner man nog. Däremot. Med lite väddost på. Då snackar vi. Det här är ju delikatess någonstans i världen också. Järnantenn. Och du ligger på den bara sådär. Ja. Helt bra. Ja, helt. Alltså den kommer inte bli bra sen. Jävlar, vad den bara... Är ambitionen i alla fall. Du, den här kommer nog vara klar snabbt. Alltså hur vet jag när det här är klart? Jag tror att det är klart nu. Det måste ju vara klart nu alltså. Det här kommer ju brännas. Åh nej! Åh fy fan vad den är... Nej, den trillar ju. Jag tappar hjärnan, helvete, kolla på den här splashen. Herregud, så jävla kul det här alltså.
Schasar du bort de här flugorna lite? Ja, ja. De får inte pilla på vår hjärna. Glöm inte antennen. Nej, det är med här. Ja, är det dags eller? Nu är det dags att käka. Ja, fy fan. Det här är antennen. Ja, det är antennen. Det här är hjärna. Alltså, vad fan gör vi? Har vi salt här? Ja, det tror jag. Det ser ut som en laxburgare. Ja, men det gör det. Det är vitt här inne liksom. Det var så jävla bra dietmat här. Ja, det här. Undrar vad kall ser jag på här. Det har en massa hjärnor. Kan man söka upp i Lifesam tror man saker på hjärna liksom. En kalvhjärna. Åh, för fan. Det luktar lite som punkkulorna. Ja. Ska vi bara trycka oss alltså hela med. Ja. Skål. Åh, för fan. Jag kan inte tugga, det går inte. Jag står min här bredvid mig och jag vet vad det är jag tuggar på. Jag börjar gå. Okej, kom här nu. Vänta här, jag har en plan. Lite mango. Jag gjorde det! Jag är svart. Tror du svart här? Ta det, googla runt, tugga och bara... Nej, det gick inte. Åh, fy fan. Alltså, undra vad min kropp tänker nu. När den först bara flyger en punkkula, sen en tunga, och sen en hjärna. Och sen helt plötsligt bara kommer en japansk Kobe beef. Massa fetter och... Okej, vet du vad? Ska vi skåla på antennen eller? Vi skålar på antennen. Vi har fastnat hjärna i tänderna liksom. Åh nej, det lät inte bra. Okej. Det är samma sak. Fy fan. Oh. Det är så jävla kul. Fan! Nej, för fan, aldrig igen. Aldrig i hela mitt liv igen. Det där. Nu måste vi ju förklara hur det smakade. Ja. Konsistensen, det är någonting som jag aldrig varit med om förut. När du käkade. Jag sa ju att punkkulan var sladdrig. Ja. Men den här var ju ännu... Det här var det värsta någonsin. Det är sladdresten jag någonsin har tryckt i min käft. Vad det är man äter, när den dessutom ligger helt rå några centimeter ifrån dig. Det blir inte godare. Men alltså den här konsistensen... Nej. Ja, exakt. Alltså jag kunde inte hålla mig. Så jag började bara garva medan det var i munnen. Och desto längre det låg i munnen, desto värre blev det. Ja, det var det. Det var det 100%. Alltså det hade nog varit bäst om man bara svalde den direkt liksom. Men jag fattar liksom inte, folk på riktigt... Äter ju det här någonstans liksom. Alltså till en middag och njuter av det. Friterar du den här med lite krisp? Ja. Det kanske blir sånt typ mozzarella sticks. Nej men fan, alltså jag mår typ lite illa. Jag har skämtat det. Jag med. Jag mår fan inte bra alltså. Vilket tyckte var bäst, antennen eller hjärnan? Alltså antennen var nog värst. Jag tror fan det. Alltså den var så, alltså det är gott att förklara hur den var. Det sitter ju 100% någon kock. Som vet hur det ska tillagas. Ja. Och bara, de jävla ärtgärnor, de är dumma i huvudet. Vad fan håller de på med? Och det är helt okej att roasta oss i kommentarsfältet. Gör er en grej, roasta skiten ur oss. Men ni kan inte roasta utan att berätta hur man ska göra egentligen. Det har ni inte rätt till att göra. Så om du ska roasta oss så skriver du, ni är dumma i huvudet, så här ska ni gjort istället. Bam. Så vet vi, ja, till nästa gång tänkte jag säga. Men jag vet om det blir någon nästa gång. Nej, det blir nog inte. Nej, men det kan ändå vara nice att bara veta liksom. Ja. Vad vi gjorde fel liksom. Det här var ingenting att hänga i julgranen. Och jag tycker... Men den här värst hittills. Det här var värst hittills. Ja. Vet du vad? Jag kommer göra så här. Jag lägger in den här hjärnan här igen. Alltså jag kan säga att flugorna verkar ju älska det här. Så det är kul att någon tycker om det. Någon som kommer hem hit någon gång kommer få smaka på hjärna. Du måste tvätta bort hjärnan alltså. Det här går fan inte alltså. Är det runda nummer 4 va nu? Ja, och nu börjar vi väl gå över mot en lite goda grejer. Ja, jag tror det. Alltså, nej, fyffa. Alltså, så här. Jag var svinhungrig på vägen hem förut. Redan efter punkkulorna så bara, nej, fy fan alltså. Sådär ja. Vi är tillbaka. Och nu börjar ju lite den roliga biten av filmen. För oss i alla fall. Ni kanske har haft roligt, men... Innan vi går på den riktiga guldklimpen som vi såg tidigare, KB-biffen, så tänker jag att de här riktigt fina stekarna, vi har en där och vi har två där. Vad vi tittar på här nu, jag skulle gissa att det här är en ryggbiff med ben som har varit hängmörat sedan februari tror jag han sa. Så det här är liksom bland det bästa du kan få. Jag tänker att vi daskar på dem här, vi kör lite salt, på med stekbordet
lite talg. Och så bränner vi på, kör om medium rare sådär som vi vill ha dem. Kuttar upp runt benet och sen serverar. Kör vi lite talg. Och det som är så jävla underbart med talg är ju att dels är det ju bra smak, det är liksom, det blir kossa på kossa, det är ju kossfett. Men dessutom har det sån hög förbränningsgrad. Det bränns inte. Jävligt schysst. Och jag tänker vi håller det ganska clean. Vi kör salt ena sidan. Där behöver vi inte snåla. Det är en ganska tjock bit. Så ska vi låta stekbordet bli lite varmt. Vi satt pris på det. Så nu vill du köra. Va, alltså vad sa han att det här var? Nej men han sa inte det. Tror jag. Jo. Men jo, det ser ju ut som en ryggbiff. Nej men han sa mjölkko. Jo mjölkko. Men styckdetaljen tror jag är en ryggbiff. Ja okej. Okay. Jag tycker inte att det är något krångligare än att ta den här rackan. Oj, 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 vilket ljud. Lyssna på ljudet. Så det här, wow. Nu blir man lite hungrig igen va? Nu luktar det gott igen. Fy fan vad nice. Vad säger du alltså, vi håller på skitlänge nu. Jag tror vi var och hämtade köttet där vid 13.30 tiden. Nu är klockan 5. Vi har kört några timmar nu alltså. Ta tid där. Återigen. Sjukt taggad på friteringen. Ja. Vi lägger på den här igen, för den var inte klar. Vet inte riktigt, ja, vi kör bara här. Så, samma med den här. Vi vill inte bli magsjuka här något skit nu. Jag ska ju till Finland och kolla hockey-VM om 2 dagar liksom. Och jag har inte tid att vara magsjuk. Alltså den här, jag undrar hur varmt det är här. Där är det fritering. Alltså det är det. Vi testar att bara låta den bada här i någon sekund. Undrar hur varmt det är där. Fast då doppar ner typ. Lillfingret där liksom. Det är 340 grader på det jävla bordet nu alltså. Nu ska vi då kutta upp den här och kolla hur bra den här är. För vi har kollat lite grader nu, den verkar vara... Ja, du kör sådär. Jag kör bara så här, bara för att... Du skiter i benet liksom. Ja, just det. Jag hade kunnat dra den snyggare. Det här är inte riktigt klart, det ser vi. Får se. Jag hade kunnat käka det. Ja, det är typ medium. Jag vill inte käka det här. Ta den här. Ja, du friterar den där. Den blir klar nu på några sekunder bara. Det blir skitbra. Okej, sådär. Här har vi lite ägg från hönsen. Tackar för dem. Och så har vi har mjöl och lite allt möjligt. Den här påsen, kan du bara komma och hålla den där uppe, Joppe? För nu ska vi fritera helt enkelt. Alltså, vi är ju sådana amatörer. Jag försöker på att man bara ska äggvita. Ja, det stod det. Ska vi ha gulan också? Jag brukar köra gulan. Ja, du brukar fritera? Ja. Ja, då kör vi gulan då. Kör vi lite bakpulver här då. Vad ska man ha det? Ingen aning varför man ska ha det. Nej, just det. Får jag testa den här köttbiten? Testa köttbiten när den blir kall. Den här ser ju fin ut. Den ser ju otroligt vacker ut. Nu snackar vi det. Ja. Nu är det bra. Det här var bra. Lite mer salt, men det här var bra. Fan vad nice att käka någonting gott äntligen. Den här biten kan... Här ser det inte nice ut. Jo, men den är ju... Jag hade käkat den där. Ja, men jag vill typ grilla. Friterar den där? Ja, helt ärligt. Friterar den här. Oj, förlåt. Åh, fy helvete. Jag börjar bli så jävla trött alltså. Jag älskar ju man kommer hem till Sampe. Man tror att han är någon youtuber som lever lyx i överflöd med värsta bilen och allt sådär. Och det är liksom det här då. Är det man får jobba med. Lite donken. Det är liksom donkensalt, maxsalt. Santa Maria påsar. Så kan man också jobba. Men kolla på den här friteringen. Den börjar ta sig alltså. Satan du. Det här är nice. Och det ligger en schysst stek här också. Det luktar lite donken här också. Det luktar alltså riktig donken liksom. Om ni båda två följer med mig. Nu ska vi hämta the shit liksom. Följ med. Här har vi guldgruvan. Ni kan det. Här har ni. Här ligger lite gott grejer då. Det då håller i här. Det är då en... Vänta. Vad fan är det här? Det här var ju en... billigare variant om man jämför med vagyl liksom. Ja, och vi har ju inte mycket att jobba med idag utan vi har ju 145 gram att jobba med. Jag tänkte att vi ska testa att fritera det också. Jag testar den här steken, fritera nu. Ja, jag ska också testa. Oj. Hur fan var det där då? Det var gott. Det var jävligt gott, men den här friteringen var inte den godaste kanske. Alltså det ser inte nice ut. Det ser ut som någon så här riktig lucky KFC liksom. Ja. Alltså någon så här så du får typ på en flygplats i Moskva liksom. Ja, någonting sånt. Så här. Vi kommer grilla tills grillen är kall och den börjar tyvärr bli lite kall nu. Jag tycker det är dags att rulla mot. Ja, det är en dåre som bankar. Ja, vad fan. Jag checkar graden. Jag kan hålla. Ligger lite talg här nu. Om jag kan hålla handen här. Då. Vi har 225 grader där, vilket är sjukt bra. Så nu tycker jag vi faktiskt
går mot the shit. Och det är... Det här kan man äta bra. Nu är det Japan mot Japan här. Eller kanske inte ens var från Japan den här biten. Jojo. Uff. Alltså den här är ju... Kan vi få en close-up eller? Kom hit, kolla på den här. Nu är vi här igen. Marmoreringen. Nu är vi här igen. Det är liksom 90-10 fett ratio. Den här. Ska vi köra lite Donken salt bara för att liksom? Donken salt. Ja, jag kör lite Donken salt här. Intressant om Maria. Ja, det där var bra salt. Ja. Det var inte dåligt. Bredvid ut den liksom. Måste vara överallt. Alltså det sitter någon jävel. Kom hit. Som är kock och är så jävla arg på oss. Ja, han är så jävla... Alltså han bara ser allt vi gör. Jag skiter i den där kocken. Häng ljudet. Jag hör inte. Jag hör högre. Bra! Ja, det är snyggt, tack. Bra! Vilken jävla melodi alltså. Men okej, okay, ska vi fritera den andra då? Ja, det tycker jag vi gör. Friterar wagyu. Är det någon som har gjort det på YouTube innan tror du? Vi vred på den här steken precis. Du är säker på att du ska göra det här. Nej för fan, det där får vi inte visa folket. De såg inte va? De såg inte va? Vi har inte rätt temperatur, jag skiljer på det. Vi ska testfritera exakt. Ta typ en... Jag tar bara en jävla fett bit här. Jag tar av den här nu, den är ju så jävla well done. Den får vara ful i botten. Du tar av den? Ja, för den kommer ju bli helt well done alltså. Fan Joppe, det här är fan, gjorde vi inte bra alltså. Nej jag vet. Nej jag vad sa... ful den här är alltså. Jag sa ju att den är bara för kall. Vad vi gjort? Vem lägger sig wagyu-biffsar lite åt sidan på bland... För dålig värme. Vi har fuckat upp ännu en gång. Men vi har ju den här, vi skulle kunna ta den här, lägga på kol, fjuta på allting igen. Alltså, vi har kört liksom hjärna, pungkula och hela faderullan med den här kniven. Men jag tänker, lite papper alltså. Du, ja just det. Sådär. Så, nu använder vi den här. Alltså den här är ju liksom, den är... Varsågod. Jag typ tar den här, tänker jag. Den är ju blodig här i. Wagyu, A5 bästa klassen. Ja, exakt. Som vi har fuckat upp. Skål på den. Ja, men det är jävligt gott. Ja, ja. Det är som jag minns att det var. Du kan du inte fucka upp det. Nej. Alltså så. Vill du skära upp en till bit hos oss, eller? Absolut. Tack. Självklart ska du få en till bit. Med testikelkniven. Ja, jag kände lite... Spår. En underton. En underton. Av lite pung. Vi skär upp till lite bitar. Jag skär upp en till. Nu ligger det så här, mina damer, mina herrar och allt möjligt här. Vi har ju en halvan här också. Den här är nästan större än den andra halvan. Jag tänker att vi kuttar den här. Japan mot Japan. Ska vi köra en raw? Alltså okej, käka så här. Nej, jag tänker alltså utan... frityr smeten. Okej, så du tänker bara, varför då? Salt i den. Kan kolla, vi göra det? Kolla ytan, ja. Ja, men det gör vi. Nu har vi lite wagyu-bitar här. Så, trevligt. Jag behöver lite smet. Så det jag då kommer göra nu är väl egentligen att jag kommer doppa den här. Då. Tar vi så här då, så får den bada runt så där. Det här sitter ju också någon... Liksom Leif Mannerström sitter och vrider sig i graven just nu. Alltså han sitter och han drar sig i håret och bara... Det är helt tokfrustrerande. Ja, och jag hoppas ju nästan att det gör det. Han kan ju inte vrida sig i graven som han lever, men ni fattar vad jag menar. Ja. Om du öppnar upp den här då så... Nej. Vad händer nu? Bra! Ja. Bra bubbel. Ja, det är bra bubbel. Viktigt att det kommer smet överallt. Så öppnar du upp där hemma. Det är så jävla kul alltså. Tänk om man får göra inte på samma ställe. Ja men sådär då, bredvid. Det är skitkul. Vilken var vi skulle köra då? Den va? Ja, vi kör den då. Jag kan ju lägga ner den nu då. Lägg ner den nu. Kör på. Varsågod. Just det. Alltså, jag sitter där. Jag står här med någon skum jävla wagyu-smet. Eller vad sa jag där? Wagyu-smet. Nej. Ja, frityrsmet med wagyu-kött som vi har precis fuckat upp. Nej, men det är dyrt kött. Alltså det är det ju, absolut. Det är inte billigt den här skiten. Men någon måste ju ta reda på om det blir godare att fritera. Det kan ju samma skruv från början. Ja, det här skulle vi jämföra med. Men det går inte nu. Vi har kört allting med samma liksom. Det är gafflar. Den här har ju touchat alla möjliga grejer. Hygienen här alltså. Ja, nej, det är ingen hygien här. Jag har inte Cimex, kolla här. Ja, jävla fin den där blev. Kolla, utan fritering. Superyta. Ja, den här vart ju sjukt nice. Ja, den är ju bra yta. Jävlar. Alltså, det är så mycket fett i wagyu och att vi friterar det i liksom fett. Ja, men vi någonstans känner väl jag att liksom man kan aldrig få för mycket fett. Nej, 100%. Fett är gott, så simpelt är det. Välkommen in och bada lite.
fan, alltså vi, jag vet inte vad vi gör. Den här videon är så jävla skum. Alltså vad fan, alltså, vad fan gör vi? Helt ärligt. Det var spåren. Alla hjärnceller har dött någonstans på vägen. Så vi bara, ja, ska vi skåla på en, du vet, det här är ju en Wagyu nugget. Ja, gott va. Basmeten liksom. Det är också lite Santa Maria här. Det här, om någon från Donken kollar det här så kanske det är någonting ni ska intressera på. Ja, verkligen. Kör på det här för fan. Ja. Skål på den. Alltså så här, om vi hade varit lite bättre på att fritera. Alltså, det var inte så mycket krisp liksom. Aj fan. Det är jävla tyst när vi stod där. Det är jävligt gott. Jag märker ju att alla, vi kan inte fritera för shit. Alltså det är ganska degigt och okej, den här tror jag att vi kan ska ta ut. Jag ser det inte om. Lägg den på hjärnan där. Jag spottade ut den här friterade vaggen. Jag kunde äta det. Var inte gott alltså. Jag vet inte vad det är, jag mår illa alltså. Ja men hallå där. Nu kan vi börja snacka. Ja då. Hallå. Hallå. Det är kanske det fritösen är till för. Den här sista touchen. Ja just det. Jag tar en till nugget här. Ja gör det. Jag tyckte inte den var god alltså. Var så illa alltså. Alltså jag tyckte fan inte. Alltså det är ju smeten som är. Ja den är jävligt äcklig alltså. Den är fan inte god någonstans. Hade jag fått det där på restaurangen hade jag fan sett under all kritik. Ja det hade det va? Ja. Men nu är det du och jag som gör, då är det fan okej. Ja, det är ingen som förväntar sig något mer. Just det, det här var min gaffel eller? Det här var min gaffel eller? Den här var faktiskt god, den här var jävligt god. Jag tycker fan det. Alltså, folk har ju sett på vad vi har gjort på den här brädan. Och vi står och doppar salt så här liksom. Alltså det är omöjligt att man kommer vara frisk efter det här alltså. Det är så ohygieniskt. Jag gillar så här. Jag bara okej, nu ska vi ändå hålla lite hygien här. Jag bara, jag gör lite halsbrist här. Alltså vi har stått där flera timmar alltså. Det är sån over liksom. Det känns som att jag kommer få mina kolesterolvärden. De är i taket. Helt ärligt. Jag känner mig lite mer. Alltså dopaminnivåerna, testosteronet har gått upp lite. Det måste ju ha liksom, det finns ju en anledning här nu. Och det är ju the balls. Kan man fortfarande kalla dig mätig? Alltså det är ju tvek. Det är tvek om man kan kalla dig. Alltså grejen är, om det nu var lite testosteron i den här pungkulan. Då har jag fått i mig mer testosteron än vad jag egentligen ska ha. Då kanske jag inte är mätig längre. Käka pungkulor så. Behöver inte ta allas King Kong. Ja, vi säger nog tack härifrån tror jag. Alltså jag mår så jävla illa. Jag ska vara ärlig, jag har inte käkat mycket. Alltså volymmässigt så har jag inte ätit mycket alls. Men jag mår illa som fan, inte hungrig. Jag vet inte, jag vill inte ha något mer. Vi har inte grillat allting nu. Vi har två, alltså helt andra köttbitar kvar. Som ligger i frysen, som jag lade in där. Men du vet så här, vi har hållit på så länge nu, grillen är kall och vill säga, jag orkar inte mer. Nej, och vi har förmodligen redan nu fått diabetes. Det har vi nog också. Och den här videon har nog fått tillräckligt med hat för att vi ska kunna fortsätta det här. Men jag kan säga så här, det ligger två köttbitar till där inne. Och vi kan fixa fram lite andra roliga grejer att testa. Ja. Kanske. Inga pungkulor, ingen hjärna, men typ så här. Har kycklingar pungkulor? Det som har hänt. Nej, jag tror fan inte det. Det är, nej. Alltså det är höns, alltså det är en hona liksom. Ja. Hade du kunnat äta någon av dina höns? Nej, jag tror inte det. Nej, tror inte. Nej. Nej. Nej, eller jag vet att jag inte kan göra det. Nej, just det. Ni får jättegärna skriva vad vi borde testa nästa gång och om vi borde göra det. Under tiden så ska vi lära oss fritera. För det här var fan under all kritik. Vi lär oss fritera och vi lär oss att tillaga typ hjärna på rätt sätt och lite grejer. Eller det kanske är kul att grilla allt. Någonting som jag vill göra egentligen är ju som RMM har gjort med att testa fritera grejer. Just det. För att jag vill lite testa min teori om allt blir godare av att fritera. Ja, men det vill jag också göra, 100%. Jag tror fan det. Det löser att allt blir gott. Ja. 100%. Typ grönsaker också. Ja, där sa du någonting. Ja, det ska bli intressant att läsa kommentarsfältet på den här videon. Jag tror det blir jävligt blandat alltså. Jag hoppas att om det sitter någon vegan där kvar och kollar på den här videon nu. Om någon anledning, jag tror inte det är många. Det är någon max en handfull liksom. Ja. Så vill jag bara säga tack för att du har kollat igenom hela videon. Och stort, stort tack till er alla andra också. Vi uppskattar er som fan, jag i alla fall. Och, jag med. Ja, Joppe med. Ja. Ja, det är kul, det är bra. Så säger vi nu tack och adjö här. Det här var liksom cheat day liksom. Alltså jag deffar ju nu liksom. Jag vet inte om det var så bra cheat day. Ja, men det funkar, det är bra med protein. Ja, det är bra med protein. Och vi är mätta utan att ha ätit super mycket. Ja, det är vi. Tack för att ni har kollat. Tack för att ni har tittat. Peace out.